Tjabba! Tjabba! Vi ska laga lite käk här. Kycklingfilé, tagliatelle, lite thaisås, lite grädde. Lite vitlöksbröd. Det kommer bli a hell of a dinner here. Top notch. Ja, nu har jag ju packat lite gurka, eller inte än. Jag har skalat av den lite så vi ska hacka ihop lite sallad här. Så här gör man. Lite trick här. Ska vi ta bort den här. Nu gör man så här. Så där. Så kan man bara slita ut den här så här. Om man har slått tillräckligt hårt. Så där. Och den borta. Så här. Mästarsallad. Ja, sen jag flyttade hemifrån så har jag lagat mat varje dag. 3-4 gånger om dagen kanske. Så det blir en hel del tid i köket. Och mycket variation. Mycket hitta på. Så det här är faktiskt ett recept från morsan. Som är hemkunskapslärare också. Så man har hälsat henne då. Hejsan mamma. Så ja, det är i alla fall ett favoritrecept från morsan. Så vi hoppas på höga poäng av alla som äter. Brukar vi laga köttbullar och makaroner ibland hemma? Men där kör väl morsan som står i köket. Helt rätt tycker jag. Det är hälsosamt och mycket det är bra mot förkylning tror jag. Okej, jag ska inte ta till näsan så det är perfekt. Ugly like a potato. Ska man ha allt det där? Ska ha mycket som fan. Egentligen det finns ju så här, det här finns i pulver också typ. Men som vanlig krydda. Men det är mer nice när det är färskt. Snedsträck mamma. Du kan ta den andra skärbrädan så gör du samma sak som med vitlöken. Så blir det nice. Jag tror det är en smakchock där så att jag tror att det kommer bli en riktig upplevelse. Smakupplevelse från himlen. Nej, vet fan. Jag tror att det kommer bli nice. Nice poängsättning på den här måltiden. Jag vet att Niklas hade smakat det här förut. Så han kanske inte blir så jävla surprised. De andra. 5 filéer. 1 deciliter grädde per filé. Så 5 deciliter. Kanske lite mer. Vad är det? Ja, 6 blir det. Okej, då blir det 6 deciliter. Sådär. Ser du? Ser bra ut. Kör ju på lite. Max värme. Thai. Såsen. Hur mycket ska jag ha då? Ah! Någon som är stark! Här. Adjö. Wow, wow, wow. Okej. Kör på känsla. Tills det ser bra ut. I med vitlök och ingefära. Skjutsa i. Så ska det här få stå och koka upp det så kommer det bli fast och mer krämigt. Men kan vi lägga i pastan samtidigt. Får det stå och putta på. Hög poäng är 30. 5. Ja. Mitt emellan högsta och medel skulle jag säga. Det är väl ungefär. Tror jag. Eller? Vi får hoppas på det bästa. Får man servera glas cola till herrarna? Och Niklas, inga hattar idag. Kan ni berätta vad ni har gjort för någonting? Nej. Vi har gjort en pasta med kyckling. Lite färssallad. Lite spöd. Det var inte på då. Ja, ja, maten var riktigt god faktiskt. Den var över förväntan. De hade fått en 8 om de inte hade gjort misstaget att lämna fram min dricka som jag hade planerat att ha till kvällen. Så att det blir en 7. Ja, de gjorde någon kyckling med pasta och jag tyckte faktiskt att den var riktigt, riktigt god. Tyvärr så var pastan lite kall tror jag faktiskt, men det var riktigt gott ändå.
Fast jag äter typ all sorts mat ändå, jag är ju värsta komposten. Så betyg 0-10, den får nog faktiskt en svag 7 tror jag faktiskt. Det var riktigt gott. Ja. Då var det Frej och Kay som lagar mat idag alltså. Några minus har jag faktiskt idag också. Jag hörde då att den här Ramlösen var snodd från Emil. Och det får ju bli 2 minus på det. Och sen så, vet du fan. Jag hörde att Freja misslyckats lite med såsen och lite blaskig. Det blir 1 minus på det. Ja, och sen så blir det väl en 5 poäng.